Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. Hallå? Nu kommer han! Hej! Oj, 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 oj! Nu ska de få se på min nya bil. Kan man inte parkera bättre med dem där? Nej. Det kan man inte. Nej, för att det stod i minivägen. Är det en BMW? Vad fan, har du bytt igen? Jag behöver inte ladda den här hos er. Det är lugnt, den är fulltankad. Visste du det? Jag hade elbilen i 8 dagar. Fan, det är en fin färg på. Ja, det är egentligen svart. Men den ser lite blå ut i när det är sol. Det var därför du kom hit så jävla fort. Ja! Jag undrar hur man får landa sin. Som ni nu har fått sett så har jag köpt en ny bil. Jag hade elbil i exakt 8 dagar. Elbil hade varit bra om jag hade kunnat ladda hemma på natten för att kunna ladda den helt upp. Men det passade inte helt mitt så mycket som jag använde bil och stå och ladda på de här hurtigladdare. Jag vet inte vad det heter i Sverige. Snabbladdare, ja. Så att jag har köpt en hybrid nu istället som jag aldrig behöver ladda. En BMW X3. Som jag aldrig behöver ladda. Behöver inte. Ni har ju sett BMW för vinterdäcken är på nu, sommardäcken, fälgarna är lite mörkare. Och där har vi laddelocket om man vill det. Nu har bilen blivit lite skitig för att jag har faktiskt haft den här i snart 2 veckor nu. Mm. När jag la ut Mustang-videon så hade jag redan köpt den här bilen. Men ni ska få se hur det ser ut, den har ju hunnit blivit lite skitig nu då. Svart skinn, iskallt för nu är vi i Idre och det är svinkallt med skinn. Så är det panoramatak. Baksäte med skinn. Det är väl inte så mycket egentligen att säga om bilen, men ser ut som BMW flest. Och här är bagaget. Och så har den 2 avgasrör som jag tycker är skitsnyggt. Jag ville ha 2 avgasrör för att det där ser bäst ut. Vi kan gå in och sätta oss. Här är det faktiskt också så som du har på Mustangen att om jag lägger telefonen här så laddar den. Så det är ju skitbra. Sen när vi startar den. Det är tyvärr inte lika bra bas i den här bilen som det var på Mustangen. Mustangen hade skitbra bas. Ändå var det han som skrev på snabbt och bara frågade. Helt okej. Annars så är det svart tak i den här också. Jag är skitnöjd med den här bilen. BMW vet jag ju vad det är för någonting och jag vet hur de funkar. Och jag slipper ladda den. Det är hybrid och bensin. Färgen är karbonsvart om någon skulle undra på det. Den ser lite blå ut när det är sol på men den är svart. Så jag är nöjd. Den här kommer jag att ha en stund nu. Yeah, right. Kullar i kryp, det går inte fort. Nyss fyllt 15 och tatt mitt kort. Ingen idé att du ligger tätt, för du kan inte köra om. Spela musik för det rätta någon. Blåljus kommer när vi drar igång. Pappa tror jag kör i 25, men jag rycker spärren på vägen här. Nu kan vi packa in i bilen. Jag ska ha med mig det där. Jag ska ha med mig det där. Och det där ska inte vara med. Nu ska vi provköra min bil. Om han får plats då. Jo, det går. Pappa sitter uppe i taket. Sitter bra. Mamma sitter ner på golvet. Och Marco är med. Han får plats här bak faktiskt. Ja, han står. Oh jäklar! Kände ni mig? Vad är det nu då? Ja men han bara. Vad är det nu då? Kände ni suget? Hallå och välkommen tillbaka till min lägenhet. Nu tänkte jag att jag skulle fortsätta. Jag har jobbat tills 4:30 idag så jag kommer igång lite sent idag. Men planen idag är att jag ska riva allt. Jag kom på att tippen i Bärum har öppet till 9:00 varje dag. Så jag ska nu såga upp, riva alla garderober. Jag måste nog kapa dem för att få in dem i bilen. Den ena garderoben har jag redan fått loss från väggen. Men det irriterar mig för att den här skruven som är här, den har inget spår. Så jag vet inte fan hur jag ska få ut den här nu. Jag har ju snott lite verktyg av pappa för att jag har inga verktyg själv. Det här går ju inte ens.
en garderob klar. Nu är det 3 kvar. Det här är seriöst den bästa soptippen jag någonsin har varit på. Man kör in under tak och det är 3 filer så att det blir typ inte kö. Det är skitbra det här. Nu har jag precis kastat soporna som jag hade hela bagaget fullt av garderober. Och de är öppet i 9 här också, så det är skitbra för 7:30 på kvällen nu, så man kan ju åka hit efter att man har jobbat. Och nu är jag på väg ut och man är fortfarande under tak. Kolla här, skithäftig soptipp. Så betalar man här, så väger de hur mycket man väger. Det var allt jag hade för den här gången, och jag måste bara beklaga att jag är så sen med att redigera videor, för att ni som följer mig på Instagram, ni vet ju att det är jättelänge sedan jag köpte BMW:n, och det är jättelänge sedan jag faktiskt sålde den igen också. Men nu är i alla fall renoveringen igång för fullt här i lägenheten, så ni får jättegärna följa mig vidare för att se hur det färdiga resultatet blir. Jag kommer även att visa min bil som jag har nu på YouTube också, fast jag har haft den skitlänge. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då.